hon var som ett föredöme för de andra regenterna i Europa, skulle jag säga. Hon var liksom 100% British. Från det hon var drottning vid väldigt unga år till nu, så har hon bara gjort exakt vad hon skulle göra och förväntades göra. Och detta gav en väldig respekt för henne, för hela det brittiska folket. Mm. Att hon, och hon, det finns inga skandaler med henne personligen, och hon har liksom aldrig gjort bort sig och alltid gjort vad hon skulle göra. Och så att hon blev som en någonting kontinuerligt som fanns kvar där, som band ihop engelsmännen, band ihop historien också. Hon levde så länge så att hon var med under hela Storbritanniens förfall, kan man säga. Det var en mäktig kolonialmakt när hon blev drottning, och sen försvann den ena landet efter det andra, och allting förändrades. De kom in i EU, de kom ut ur EU, och hon var kvar hela tiden kontinuerligt. Så det var, jag tror att hon har spelat en oerhört stor roll mentalt och psykiskt för engelska folket också. Och det finns nog ingen brittisk monark sedan drottning Victoria som har varit så viktig som hon är.